Välkommen till rockparty, Lotta. Det här är Dr. Alban. Ja, hej hej. Hur är läget på landet? Hör du, det är fullt upp. Det är mycket att göra. Björn Borg säger att han har varit på inbjudan. Så vilket var datumet vi skulle spela på er festival nu igen? Nej, det vet jag inte. Ska ni spela på festivalen? Precis, Friends in Need. Det måste, nej, det hade jag ingen annan på lördag då, eller? Ja, precis. Stora scenen. Vilka grejer de håller hemligt, förstår du? Stabil. Vi kan se, vi kan ta Janne Kleman. Janne. Hejsan Janne, det här är Dr. Alban. Hallå, hej. Björn Borg säger att han har varit på din inbjudan. Så vilket var datumet vi skulle spela på er festival? Vi ska inte ha Friends in Need på Hultsfred. Björn Borg kom till mig i morse på Dr. Rekord och sa jag tar på inbjudan. Inbjudan? Men om vi bokar ett band så bokar vi ett band. Ja, han menar det. Ja. Ni säger det är viktigt med soundcheck. Jag säger det funkar utan. Ni säger kan vara staket. Jag säger det är inte tillräckligt stabilt. När vi spelar blir det mycket folk. Men vad heter det? Alla vi längtar efter sommaren. Alla vi doktorn är det stabilt. Ja, no cock. Testa med vad heter det? Yran eller någonting istället. Thomas Bolin sa också att vi ska spela på Roskilde. På stora scenen. Okej. Okay. Efter Prodigy. Ni ska göra det? Precis. Coolt. Prodigy är ju inte klart till Roskilde. Jo, Björn Borg sa det idag. Björn Borg? Hans ord är lag eller? Ja, okej. Okay, okay. Kan du boka oss nu? Nej, tyvärr. Det är inte så stabilt, men det får funka. Det får funka. Ha det bra, hej sen.